Aleona Savchenko som ju är född i Kiev, Ukraina. Det är tysk medborgare 2006. Januari lagom till olympiska spelen i Turin. Och hon åker tillsammans med Robin Solkovi. Och nu har även den tyska delen av publiken vaknat, säga vilda flaggor och applåder och harskrämmor och allt möjligt. Och Tyskland har inte tagit guld sedan 1997. Då var det tränaren Ingor Stoje tillsammans med Mandy Wötzel. Fågeln Loiseau av cirkusgruppen Cirque du Soleil i musikvalet. Liten flipp. Tryck och håll upp och han kliver ur. Landningen, men ingen fall. Nej, han var ju runt, va? Så att det blir minus ett hos domarna då. Minus två. Tror du? Okej. Se hur stränga de är. Missar, och där är jag nog böjd att säga att guldet försvann av världens väg.
och fick till i absoluta slutsekunderna en triple salto. Men jag ser på dem här att, jag ska inte översätta vad han sa då, men det var inget vackert ord. Men det är klart att det där, ska vi säga, dubbelfelet de gör där blir väldigt dyrbart för dem. Och det är oerhört jämnt i guldstriden. Det handlar om att de här är till exempel 2,36 poäng efter kineserna. Ja, men alltså programkomponenterna här tror jag kommer att dra iväg. Okej. Okay. Det finns ju nu en dörr som har öppnats för sista paret ut från Ryssland. Kawaguchi Smirnov, som bara är 3 poäng efter guldet. Åker de felfritt, Lotta, då kan Ryssland ta guld. Ja. Tveksamt. Det är så fint det här programmet och mycket svårigheter. Man ser bara när de gör en saxning emellan så gör de någonting. Det kan bara vara att de gör en chassésteg eller någonting i takt till musiken. Det händer någonting hela tiden. Ella, hon skriver till oss och tycker att Savchenko här borde vara singelåkare, för hon ser så fantastisk ut. Underbart att se henne i paråkningen, men hon har institutionstecken bara åkt paråkning. Jag vet inte, skulle hon passa som singelåkare, tycker du? Ja, då hon säkert. Men varför splittra ett sånt här fantastiskt par? Ja, det finns väl ingen anledning. Och Ingor Stoja, jag såg honom här nere vid ringside, deras tränare. Han levde sig in i deras åkning i minsta detalj, om du så var steg eller pyretten. Han dansar med ute vid, utanför rinken. Det är en show i sig att titta på Ingor Stoja. Det här ska bli riktigt intressant att se vad domarna tycker om detta. Vad fick de? De fick 64-15 för tekniken och 59-31 kineserna. Då ska vi veta att det kanadensiska paret hade högre tekniskt än kineserna. Mm, de hade alltså 124 mot 123 för kineserna. Ingor Stoja sitter där och pratar med dem. Har det inte mycket de kan göra nu? Nej, då ska vi se. 64 hade alltså kineserna för tekniken. Tänk att de är 2,36 efter i poäng inför friåkningen. På 68! Och det är 4 poäng bättre det. 77. Och sen hade de 59-30 presentationerna av kineserna. De får 63-09. Och tyskarna går förbi kineserna via att jämföra kineserna 123-46. Tyskarna får 130-86. Kineserna har slutpoäng 197-82. Och tyskarna får, vadå, 202-86. Och just nu är det guld Tyskland, silver Kina. Men det återstår ett par. De kommer från Ryssland.